Two Butterfly, det är en övelse som kräver tekniska färdigheter och inte minst disponera krafterna. Lätt, lös och ledig. Hvis man klarar att kombinera det med hurtig svömning första 100 så är det en fantastisk fördel på sista 100. Det är stora utslag, speciellt i sista halvdel av detta löpet. Här verkar det som alla har lav frekvens och fin kontroll första 50. Det här är 100-specialisten Sander Sivertsen, BSE i föringen. Andersen Poseidon på andra, Bernstein Bærum på tredje. Men om detta blir räckefölj och vi slår hån i mål efter 200 meter är det otroligt uvisst. Andersen Poseidon visste strålform på Tour Medley. Timer en gång in här. Och där är Andersen 0-0-0-0. Han har sagt till sig själv att han ska åpna lite försiktigt, sa Andersen. Och så ska han köra på de sista 75. Och där är Sander Sivertsen. Kikar lite upp till sidan. Och observerar att Andersen är på sidan. Här är det ingenting som avgör. Det är BSE mot Poseidon. Sander Andersen och Sander Sivertsen. Sivertsen gör oss en bra 3.50. 1.32, 1.31.9. Det är små tiondelar som skiljer. Sista 50. Det är dessa två som slåss om guldet. Nu ska de i källaren. Sista 25. Andersen ökar frekvensen. Men han svarar i den Sander Sivertsen. Begge disse har vinnerskallet. De vil vinne. Undervannsarbeidet var fabelaktig på Sander Sivertsen fra BSE. Og så er det timingen. Utslaget. Hvem tar det? Det er Sander Sivertsen som gjorde den siste vendingen. Og nu har vi slett tak under 2-0-3-89.